Hej allesammans och välkomna till en av årets mest roliga videor. Vi ska nämligen öppna hela Lykos stora Luxury Sparkling Wishes adventskalender. Och den kom precis för några minuter sedan och alla tre kom hem. Det är alltså tre olika storlekar, det här är den största. Och jag har fått alla tre storlekarna ifrån Lyko själva som har skickat ut dem, men på grund av lite förseningar och så har de inte kommit än. Utan det här är egentligen de som jag har köpt en utav varje för att tävla ut till er. Så i den här videon, oavsett om den här är bra eller dålig, så kommer en utav er ha chansen att vinna en sån här adventskalender. Jag kommer lämna alla tävlingsregler och allting nedanför i kommentarsfältet, eller nere i beskrivningen givetvis ovanför kommentarsfältet. Det är väldigt enkelt egentligen, prenumerera, följ mig på Instagram, kommentera på en bild. All information står där nere, det är väldigt enkelt, glöm inte bort att tävla. Jag tror ju att det här kommer vara en helt sinnessjuk adventskalender, jag gör verkligen det. Men, jag har tre stycken kalender att öppna och få ut till er idag. Så att jag hoppas att ni är taggade, för vi kör helt enkelt Lykos största adventskalender. Låt oss börja, den här kommer jag få tuppjuk på, jag tror jag får ställa den så. Jag har inte tittat någonting på ordning, jag kanske borde ha ställt i ordning dem. 1, 2, 1, här borta har vi nummer 1. Så låt oss börja med första lyckan i Lyko. Låt oss börja. Det här är alltså den kalendern som kostar 999 kronor. I första så är det, de börjar så jävla strongt hörni. Det här är, det här som jag aldrig kan uttala rätt. Det här är Elixir Cosmeceuticals Niacinthiol 4%. Det här är i alla fall en helt galet populär kräm. Det står så här: en comforting, för det kommer med såna här små lappar. En comfortable hydrogel med 4% koncentrerad niacinamid. Hjälper till att lugna huden, reducera rödhet, jobbar mot fina linjer och ojämn hudton, samtidigt som det lämnar huden återfuktad, mjuk och glowing. Oj. Absolut en solklar vinnare. Svindyr, så det här är ett riktigt bra exempel. Det är 30 ml, det är med andra ord typ en full size, även om den här säljs i enorma storlekar. Fruktansvärt rolig grej för alla hudvårdsälskare där ute. Åh, älskar att lika på det så strongt. Jag har så höga förhoppningar på den här, antagligen högst av allting, tror jag, jag har varit så jävla taggad. Ni verkar vara så himla taggade. I lucka nummer 2 så är det ifrån Xlash. Jag har inte testat någonting ifrån Xlash. Det här är deras Carbon Black Eyeliner. Är den här också då, nu ska vi se hur den ser ut. Oh, so fancy. Är den här också vårdande för fransarna? Är det här en bra grej för dem som använder eyeliner varje dag då kanske? Full size i alla fall. Vi tar lilla lappen. Highly pigmented, smudge proof, hypoallergenic och torkar fort. Det står ingenting om att det är en, alltså vårdande för fransarna, men superkul. Som sagt, jag har inte testat någonting från Xlash, så det blir jättekul, den där får vi definitivt spara och testa. Lucka nummer 3, det ser ut som någonting stort. Känns som någonting, jag tror att det här är från Davinette. Det är det, ja. Älskade Davinette. Det här är då ifrån märket Davinette. Och det här är deras Spotlight Circle och det här ordet, Circle. Och det här är alltså hårmasker. Och jag kan inte säga mer än att det här är inte engångs liksom, utan det kommer med lite sån här. De är typ 2 eller 3 användningar beroende på hur mycket hår du har. De här är magiska, kommer aldrig under några omständigheter ge bort de här. De är superbra, jag vet inte, jag vet att jag har testat Spotlight någon gång förut. Jag vet inte om jag har testat den här, jag är lite osäker. Fantastiska hårmasker, Davinette är ett av mina absoluta favorithårmärken. Gud, jag pratar så fort och så högt och så långt eftersom jag är taggad på den här kalendern. Skitkul, också skitbra att de är ett tvåpack. De är inte jättedyra, men de är inte jättebilliga heller. Absolut fantastic. Hittills ger vi inte bort ett dritt. Kanske till och med tar de här ur din vinst. Det här är något stort också. Lucka nummer 4. Det är från Rituals. I lucka nummer 4 ifrån Rituals är det nu. Och i lucka nummer 4 så är det en full size skincare. Det här är Purify Skin Brightening Face Exfoliator. Och det är en exfoliering som du ska använda 1 till 2 gånger i veckan för att exfoliera huden och djuprengöra den. Jag vill se hur förpackningen ser ut. De är snygga hörni.
De är riktigt, riktigt snygga. Jag har ju öppnat Rituals kalender tidigare på kanalen i år. Mm, så jävla bra i år. Snacka om att de också har lärt sig. Men den här vill jag testa. Jag pratade i den videon om att jag vill testa mer hudvård ifrån Rituals. Så den får vi onekligen göra. Så jag kommer inte bort den heller. Lucka nummer 5. Åh, älskar de här små påsarna förresten. Super, super fina. Älskar konceptet liksom. I lucka nummer 5 så är det ifrån James Reed, deras Gradual Tan Drops for Face. Och jag tror att det här är en full size också. Är det nu som Lyko kommer slå till det, alla andra adventskalendrar och bara 1000 spänn, massa full size från massa roliga märken. Kanske. Jag skulle inte vara chockad liksom. Det här är Gradual Tan då, ifrån James Reed. Spännande, jag kan tänka mig att det här är en full size, 15 ml. Man behöver ju väldigt lite när man tänar. Ingenting för mig, men ja, jag har mina favoriter, kanske jag ska testa, men jag, nej, jag tror inte att de är någonting för mig faktiskt. Lucka nummer 6. Det måste ju vara några mindre storlekar väl. Som den här kanske. Oj, det här är ett märke jag aldrig har sett innan. Och då kanske någon av er tänker, åh, oh, det här är Darfin eller Darpin Paris, deras Stimuli Skin Plus Anti-Age Global Cream for normal to dry skin. Det låter ju som mig då. Det är en multi-corrective cream som hjälper till att anti-agea, smooth, firm, lift, allt det där. Oj, den är clinically proven to smooth lines och wrinkles 43%. Wow. Om man är 100 år gammal då, då försvinner 43 år, eller? 5 ml så inte jättegeneröst. Men hittills så leder ju Lyko något så dödens på full size, eller liksom så. Så att, ja, mycket lovande hörni. Var det, nu vet inte jag, slängde jag iväg. Nej men gud, så får jag inte göra. De här sparar vi ju såklart. Det är bara skräp på golvet hörni. Nummer 6 var det. Ska vi se här vad vi har nummer 7. De ligger i alla fall fint i ordning. I lucka nummer 7. Ska vi se. Så är det. Älskling, det här är från Skintology Stockholm som är ett av mina absoluta favoritmärken. Det här är deras Hyaluronic Concentrate. Och det här är en jätte, jättegullig. Vart är min bra pincett? Där är du älskling. Det här är en av mina absoluta favoritprodukter från dem i en lite mindre storlek. Åh, kolla. Det här är någonting som jag har saknat på den. Den har pipett, den här har pump. Det är 10 ml på Hyaluronic Acid Serum. Absolut fantastisk. Jag är jätteglad att ni kommer få chansen att testa det här. Galet bra märke, veganskt, svenskt, älskar de tjejerna, eller det är inte bara tjejer kanske. Jo, jag undrar om de inte bara är kvinnor faktiskt, som står bakom det här företaget, helt fantastiska människor. Så jättekul, men jag har som sagt den här i full size och använder den väldigt ofta om ni brukar titta på mina Instagram lives. Den här kalendern hörni. Jag är glad att jag valde att köpa hem de här till er då. Det här är ifrån, åh! Min favo! Jag har ju öppnat L'Occitane's adventskalendrar i år. Och är det någonting i den som jag hyllar så är det ju deras handkräm. Och det här är den som jag älskar. Det här är alltså en full size handkräm ifrån L'Occitane. Jag vet inte om man uttalar det så fortfarande. Och den är helt fantastisk. Den har massa chia, smör och bara, grym. Doftar också jättegött utan att dofta för starkt. Det här... Jag kan bara säga det nu, om du inte vill se längre för att du vill köpa den här kalendern, då går du bums ner och köper den här kalendern i din reklamlänk. Men gud, jo, men nu gjorde jag så igen, era jävlar. Lägg dig i din hög. Då tycker jag definitivt att du ska springa och göra det. För det här hittills, det här kan inte vara ett vinnande koncept. Kan det vara årets kalender? Kanske. Kanske, jag lovar inget än, det är mycket kvar. Sedan har vi Clinique mascaror och det här är deras High Impact mascara. Och det här är ny mascara, men jag älskar såna här mascaror för jag gör sällan slut på en hel mascara som jag alltid har lösa konferenser och så. Och är det någonting från Clinique som jag svär vid så är det verkligen den här. Den är skitbra, sitter hela dagen. Fantastisk, lätt formula, älskar penseln. Riktigt bra. Var det nummer 9 eller? Jajamän. Då tar vi nummer 10 då. Här har vi två stycken saker från Lykos egna märke. Och det här är, nu ska vi se här. Golden Glow Hydrogel Eye Mask och Hydrogel Eye Mask i Black Lace. De här måste vi också ha kvar för de här måste vi testa. Jag visste inte att Lyko hade masker hörni.
Affirming by Lyko, Golden Glow by Lyko. Kom inte ge bort någonting i den här kalendern. Vad i hela fräckans värld. I nummer 11 så är det någonting jättestort. Lyko har, jag vet inte, det fick inte plats här i. Och det gillar vi ju. Så låt oss gräva upp den. Lägger vi, nej men snälla älskade vän. Du kan inte lägga dem här på marken. I lucka nummer, var det nu? Älskling! Det här är ifrån märket Elvo Professional Moisturizing Leave-In Cream i full size. Och jag tror att det här är en av de få sakerna ifrån Elvo som jag inte äger. Det här är ett svenskt, veganskt, återigen märke, ni hör trenderna, som är helt fantastiska. Bara här framför mig nu så har jag hårspray. Jag har mousse, jag har använt de här båda idag. Jag har heat protection. Och jag har ju sista, dry shampoo. Bara de här står framför mig, jag har massa andra tusen saker framför mig också. Men de här fyra är från Elvo, står redan framför mig. Fantastiskt, fantastiskt hårmärke. Mitt hår har älskat shampoot och balsamet. Repair-serien har funkat bäst, men just nu så använder jag faktiskt moisturizing-serien. Så jättekul, jag har inte liv in än. Jättekul. Superglad att många människor kommer se Elvo nu. För det är jättebra. Hur många gånger kan man säga jättebra? Men det är ett jättebra märke. Lucka nummer 12. Den här kalendern hörni. Poj, poj, poj. Vi ska se vad som är i nummer 11. I nummer 11. Vad är det jag ser? Jag har pratat om det tidigare i någon adventskalender. Jag tror att det är Skin City som ni får se imorgon om jag inte missminner mig. Jag har spelat in den idag också, men eftersom inte Skin City har börjat sälja sen och Lyko har det så tänker jag att jag kör Lykos först. Men det här är Maria Åkerbergs Face Lotion Moist. Jag har inte testat så mycket från märket och jag tycker egentligen genuint om märket. Men jag tycker inte om sättet som de hanterar sina grejer på sociala medier och så. Om solskydd och sådär, så har de rent av ljugit vid några tillfällen. Så jag är inte jättebig fan av Maria Åkerberg, men det är verkligen ett märke som supermånga människor svär vid och älskar. Så jag absolut, den ska jag definitivt testa. Förlåt för snoret, ni vet att jag är hemma och är sjuk. Lucka nummer 13. Hur är bra är inte den här kalendern? Nu ska vi se här, i lucka nummer 13 så är det återigen en full size. Nej. Från Camilla Pihl. Ett norskt märke, hon är en norsk influencer tror jag från början. Har vi fått en full size 24K Gold Peel Off Mask. Och det här är en full size till. De har en egen kalender, på Lyko finns den att köpa. Jag har inte bestämt mig för att köpa den, men om ni vill se den så gör jag gärna det. Men det här är en full size mask som ger, hjälper till mot tilltäppta porer och ger en gudomlig och ungdomlig glöd. Full size. Jag är chockad över full size, hörni, jag är verkligen det. Vi är liksom, vi har så här många luckor kvar. Och jag är i chock. Vi får hoppas att det bästa inte har varit, utan att det bästa kommer. Det tycker jag är någonting som märken överlag har svårt. Har svårt att balansera kalendrarna så att det blir liksom en punch i slutet. Det här är, hur mycket har inte jag pratat om det här märket? Älskar det. Jag pratar om det i Skin City kalendern också, i förbifarten bara. Om Dermasudic. Och det här är deras C25 cream. Och det här är alltså ett vitamin C serum. Nähe? Jo, det här är ett antioxidantkoncentrat med vitamin C, A och E. 12 ml. Love that. Jag kommer spara allting som jag får i kalendern från Dermasutic, för det är verkligen ett företag som jag vill titta mer på. Lucka nummer 5. Den här videon är lång nog redan, för jag är så löjligt jävla taggad. Så låt oss fortsätta. Oh, här har vi ifrån Lykos egna märke som jag faktiskt inte har testat någonting ifrån i hudvårdsväg, som jag vill testa mer ifrån. Det här är deras fish oil. Det här är deras face oil och det är en unscented moisturizing face oil. Älskar oljor, använder varje dag efter krämer för att låsa in fukt i huden. Och Lyko skincare ska tydligen vara riktigt riktigt bra. Den har vitamin E, den har ingen parfym.
antioxidanter. Oat oil är själva oljan i den. Spännande, definitivt testa. Fan, är det någonting? Det är det enda som jag vill ge bort hittills är typ Skintology, för att jag redan har den i full size. Och James Free droppar allt annat. 10 av 10. 16. Nej. Vad fan? Sa vi? Lucka nummer 16. Ooh, what is it? Pixie? No. Ooh, jag såg bara det gröna först och tänkte Pixie. Oh! Förlåt. Vad är det för något? Det är en scented bag ifrån K. Lundqvist som luktar. Det här heter Warm Vanilla. Jag älskar allting som doftar vanilj. Och jävlar, i pungen. Jag slängde ner den här igen. Jag ber om ursäkt, jag ska skärpa mig nu. Den här luktar helt fantastiskt. Vad gör jag av den? Ah, man sätter den typ i garderoben eller i väskor och sånt för att det ska lukta gott. Oh, I will try that. Jag har aldrig testat någonting liknande faktiskt. Nu är det fullt på mitt lilla bord framför mig. Lucka nummer 17. I lucka nummer 17 så är det Savon Perfume Extra Pure franskt tvål, antar jag att det är. Eller? Det är en hard soap med råmaterialer från champagne. Naturliga olivolja, grapefruit seed och sweet almond oils. Not super exciting, men alltså det måste ju vara lite utfyllning i såna här kalendrar. Såklart, men alltså snälla rara. Det är ju ingen ordning på mig. Nu ska jag se det här berget med grejer under mig. Men lucka nummer 18 fortsätter vi givetvis med. Och i lucka nummer 18 som jag nu lägger framför mig så är det från det här är ett sånt där ord som jag inte kan säga. Varför har alla så himla svåra ord? Namn liksom. Det här är Jorgobe. Nej. Ja, det är i alla fall J-O-R-G-O-B-E med ett sånt där. Och det här är ett niacinamid serum. De flesta kalendrarna har lite tema. I den här tror jag att det är niacinamid som är temat på hudvården. En annan som jag har öppnat har det varit retinol. En annan som jag har öppnat så har det varit rengöringar till exempel. Niacinamidserum. Niacinamid är ju en toppen ingrediens som jag vet att många tycker om. Jag känner igen det här märkesnamnet, men jag kan inte säga ungefär vilken prisklass det är tyvärr. Vi börjar röra oss mot sista delen utav videon, lucka nummer 19. Och i lucka nummer 19 så är det någonting större igen. Och det är ifrån till namn som jag inte kan uttala. Jaboshe, Sweden. Ah, Sweden. That's where I am from. Det här är i alla fall deras Intensive 2-in-1 Cleansing Lotion. Det här är alltså en rengörande cleansing lotion som tar bort makeup och orenheter och lämnar huden återfuktad, fräsch och silkeslen. Är det inte det vi vill, hörni? Det är det vi vill. Jag tror det. Ja. I love it. Älskar rengöringar. Det är en av mina absoluta favoritsaker att testa. I lucka nummer 20 så tror jag att det är Babur. Ja, jag hade rätt. Det här är Baburs ampuller och det här är The Rose, The White, The Black. Det är tre stycken såna här glasampuller i den här. Om inte jag missminner mig så fick vi en sån här i förra årets också adventskalender. Och jag fick så här ganska många varianter förra året i diverse adventskalender. Men det har inte varit så mycket Babur i kalendrarna i år, vilket är lite chockerande. Men superspännande, den får vi läsa på mer om. Med lite ampuller, det är klart att vi ska ha det. Lite göttigt till huden liksom. Lucka nummer 21. I lucka nummer 21 så är det en full size deep moisture regenerating night cream ifrån Madara. Och Madara har vi, de flesta utav oss gissar jag, testat om vi någon gång har prenumererat på en skönhetsbox. Glossy box, look fantastic. Nej, det var inte en full size, men det var en bra size. En riktigt bra size, 25 ml, så nästan en full size. Om man någon gång i alla fall har prenumererat på en skönhetsbox så har jag definitivt testat någonting från Madara någon gång. Men härlig låter den i alla fall. For all skin types, en rätt flöttig och gött night cream. I like it. 22. Mycket hudvård den här. I love it.
Inte bara, men I love it. Oh, yes. Yes, yes, yes. Det här är Vella Professionals, deras Lux Oil. Och det här är alltså en olja till håret. Och vanligtvis, de flesta dagarna använder jag Elvos olja. Men jag har sparat några droppar utav min favorit, som råkar vara SP Oilen. Jag älskar den här, absolut fantastisk. Jag vet inte hur många, alltså jag har gått igenom flera större storlekar, men jag har lite kvar som jag sparar till special occasions. Nu behöver jag inte det längre. Älskar den här, så jävla bra olja till håret. Det gör det följsamt och jättemjukt och jättelent. Lite hår i den här, wow. I lucka nummer 23 så är det från Comfort Zone, deras Hydro Memory Mask, Hydration Mask. Och det är alltså en leave-on mask som man bara på 3 minuter får en härlig återfuktad bas. I love it. Nu har jag slängt 100 påsar åt sidan och ingen har sagt något. Jag får plocka upp dem efteråt. Det är i alla fall en stor i den sista. Snälla, vad bra nu då. En riktigt bra en. Ska jag tjurkika det? Okej. I den sista så är det från, jag kan inte uttala det här. Det är i alla fall från Dr. Ankerkärna. Det är norsk. Och det här är deras Superfood Multipurpose Vitamin Face Gel. Och jag gissar att det här är en full size produkt. Det här är alltså en Ultra Hydrating Antioxidant Vitamin Bomb. Niacinamid, vitamin B5, vitamin A, vitamin E, vitamin C, you name it. Hjälper till mot hyperpigmentering, rynkor, fina linjer. Hjälper med skinbarriären och återfuktar huden. Det här var alltså, det här är helt enkelt Askungen på burk, hörni. Mycket exalterad. Wow! Alltså wow, wow, wow. Jag öppnar ju den här stora kalendern först. Och jag är så glad att det var de här som jag valde att köpa hem nu och tävla ut lite extra. Jag hoppas att ni också är taggade. Verkligen en kanon. Någonstans här i bilden så får ni ju en sammanfattning på kalendern. Men wow, jag tror att många kommer tycka om den här. Om du redan har köpt den, grattis, du har köpt en fantastiskt bra adventskalender. Om du inte har köpt den borde du springa rakt ner i reklamlänken och köpa en. Den här kommer att ta slut som så här, så fort ordet kommer ut vad det är i den här kalendern så kommer det bara pop, borta. Så tycker definitivt att ni ska kika in i det. Glöm inte bort att gå med i tävlingen om ni vill ha chansen att vinna en. Och följ alla regler som är nere i beskrivningen. Tack Lyke för att ni har skickat den här till mig. Trots att jag inte fått den än, men ni fattar. Jättekul och tacksam över det såklart. Nu tycker jag att vi wrappar upp det här och fortsätter med de andra 2 Lyko-videorna. Ha det bra!